Hej Hassan, det är Emil. Jag tänkte presentera till dig min kompis Franco. Han kommer från Mexiko. Han är bokbindare och filosof. Jag har en bild på honom och 2 videoklipp på TV. Ibland gillar han att vara ute och gå. Och ibland gillar han att klättra. Och han ibland klättrar bra. Men ibland faller han. Ja, och ups, ja.